på Vyn och från andra håll. Det arbetet hoppas vi kunna påbörjas under sommaren eller början på hösten. Sen har ni också, som kanske en del av er vet, en diskussion med Norrtälje kommun om att få bidra på att rusta upp en del cykelbanor längs gamla banvallen och på en del andra ställen i byn. Det är inte riktigt slutfört vad gäller avtal och sådant med kommunen. Så vi får återigen be att få återkomma om vad som kommer att hända exakt med detta projekt. Men det ser väldigt bra ut. Kommunen är positiva och det finns många skäl till att göra olika delar av byn mer tillgänglig. Men vi återkommer om det. Sen just idag så tar vi inget inträde i museet. Och det är normalt inget inträde i alla fall ifall man är medlem. Och är det så att man inte är medlem så går det alldeles utmärkt att teckna medlemskap här och nu. Så att om det är någon som känner för det så kom gärna fram efteråt så ska vi ordna med detta. Till sist då så har vi en person som har suttit i styrelsen i många år och senaste sekreterare som vi inte haft möjlighet att avtacka förrän precis nu. Och det är Birgitta Winnå. Var är du någonstans, Birgitta? Ja, kom här. Så jättekul att du är här, Birgitta. Och vi vill bara väldigt kort men innerligt tacka dig för din tid i Museiföreningens styrelse. Olof har en liten påse här som ska... Det är inte bruksölet utan det är någonting annat. Då kanske vi har kommit så långt att vi ska försöka få in den här brandvagnen, sprutvagnen. Och vi tar väl det steg för steg. Jag har kopplat ifrån Dimmer så att nu flyttar han på sig. Då behöver vi några raska flickor och pojkar som puttar in den här vagnen under instruktionerna av, ska vi säga, Anton. Jo, men nu har du byggt det här så får den inte plats nu. Du kan väl vara med och dirigera lite i alla fall. Men vi behöver några frivilliga som hjälper. Den är ganska lätt att rulla får jag säga. Men vi behöver några som hjälper till och puttar här. Vilken sida ska den vara till att börja med, Anton? Den ska in på vänstersidan. Där står Ola färdig med kameran ser jag nu. Så att det kommer bli filmat också. Då behöver vi någon som tar här och tar i skacklarna tror jag och styr lite också. Ska vi prova att gå lite framåt först så att vi får rätt riktning på det hela. Det blir ju spännande att se om bredden är där. Den var rätt. Nu ska vi se om längden är rätt också. Sådär. Tacka för mig och tacka alla som har hjälpt till så att det här har kunnat fungera idag. Och ta er tid och titta på vagnen ordentligt och på museet och allting. Jättekul att ni har kommit hit. Tack ska ni ha allihop. Så. Ja, därmed är vagnen på sin plats. Och vi avslutar livesändningen här och nu för att nu fortsätter vi att
ta fram kaffekorgar och njuta av dagen och museets alla möjligheter att ta del av kulturhistorien. Tack för denna gången.